Hej! Hörs det någonting här? Va? Vad härligt. Känns det bra att sitta här? Va? Känns det bra att sitta på bussen på väg till jobbet också? Sitter ni på en turkos eller grå buss på väg till jobbet? Jag är lite nyfiken på det där. Jag har funderat rätt mycket på hur kommer det sig att en del av oss sitter på en turkos buss på väg till jobbet och känner massa energi och massa glädje och vad heter det, arbetsiver och allt vad det kan vara. Lite. Man kanske inte säger det högt, för då blir man väl hämtad av några vita kläder när man går av bussen, ni förstår. Men ni vet, kommer till jobbet liksom lite så. När det samtidigt på samma buss, på väg till samma jobb, sitter rätt många människor som ser en grå buss. Fy fan. En dag till. Långt till fredagen. 13 år till pension. Hur fan ska det här gå till? Ni vet de här som... Vilket jävla väder. Ja, men idag är det ju fint. Ja, idag. Ja, men imorgon då? De här man frågar, är du lite förkyld? Förkyld, du, det är någon influensa jag har fått här. Oj då, hur länge har du varit så här dålig då? Ja, om 3 veckor blir det en månad. Ni vet de där som tecknar in. De kommer ju också till jobbet. Det här fin fem fel folket. Och de har ju rätt mycket högkonjunktur just nu. Det är många bussar som går till Depparträsket. Eller hur? Jag vaknade upp här i våras och min klockradio som sa att detta är nyheterna. Nattsvart på bussen och snart är vinterkräksjukan här. God morgon på dig själv, tänkte jag. Först ska vi bli panka och sen ska vi stå och kräkas någonstans också. Det var liksom toppen. Jag tror att det här är rätt viktigt. Hur kommer det sig att jag ibland kommer ut till turkosa verksamheter? Finns ett stort vi där? Det finns gemenskap. Det finns glädje. Det finns energi. När jag ibland kommer ut i samma bransch till en verksamhet som man redan i reception känner grå verksamhet. Det finns inte så mycket vi där, det finns mer dem. Och på avlöningslistan finns någon och man också. Någon borde ta tag i det här, man borde ta tag i det här. Och jag tänkte att jag skulle få prata lite om det här utifrån värdskap och utifrån konsten att få människor att känna sig välkomna och väntade och önskade. Och jag skulle vilja gå in i det här ordet konsten. Det har visat sig att när jag har suttit och skrivit om det här med värdskap och det har blivit några böcker, så har jag upptäckt att det viktigaste i värdskapet, det är ingenting som man kan lära sig. Visst är det så att en del av värdskapet handlar om att lära sig någonting. När vi möter en människa, när ni möter någon som kommer hit till Scandic här i Lund, så ser ni ju den här människan, och man kan säga att det finns 2 sidor utav den här människan. Den ena sidan är vad och hur hon gör saker och ting, och det är det som vi kallar för utsidan. Och den här biten som är lite som isbergets topp, det som är ovanför vattnet, det kan vi ju lära oss, och det måste vi väl lära oss också när vi kommer ut i en verksamhet. Men det är någonting mycket, mycket viktigare som ligger under vattenytan, och det är det vi kallar för insidan. Där sitter varför hon jobbar här. Där sitter vilka värderingar och attityder och förhållningssätt hon har. Och det är egentligen ingenting som man lär sig. Och därför tänker vi så här att det går egentligen inte att lära sig det här som kanske är 90% av värdskapet. För man redan är det. Vår utgångspunkt är att alla ni som sitter här och jag, vi är faktiskt i vår grundnatur väldigt välkomnande. Vi är generösa och omtänksamma och inkluderande varelser. Det är så vi liksom har kommit hit. Det är på det sättet hela den här mänskligheten kan föras vidare, för att vi är det. Och dra till oss andra människor som vill jobba ihop med oss, som vill leva ihop med oss. Vi är redan det. Men inte alltid. Och jag brukar tänka så här, att jag som skriver och talar om det här med värdskap hela dagarna,
jag är inte riktigt alltid så här. Jag kanske inte är direkt elak mot människor. Det händer också, ska jag säga. Framförallt ute i trafiken. När det kommer någon idiot och prejar in mig, då kan jag nästan tänka, hoppas den jäken kör av vägen. Det är ju väldigt ond tanke, eller hur? Det kan ju bli personskador och plåtskador och förseningar. Och sen när den där jäken då får stopp i sin fil och man sakta glider förbi. Det är väldigt svårt att inte bli väldigt primitiv då, om man säger. Så hur kommer det sig då att jag inte alltid är det, om det är min grundnatur? Och då tänker jag så här. Vissa av mina morgnar, vissa av mina dagar, de är turkosa. När jag vaknar upp på morgonen och så går jag ut och så kommer någon bil och nästan kör över mig. Oj, han kan inte ha sett mig. Det krävs rätt mycket turkost här, förstår ni? Och sen kommer jag ner till spärrvakten i tunnelbanan där jag bor i Stockholm. Och där sitter han då och så kommer jag fram då. Det är lite töntigt, men jag gör faktiskt det ibland. Och så brukar jag säga 2 veckor till råd med helpension, tack. Och han tittar upp och säger, vad sa du? Det säljer inte vi här. Nej, men då tar jag T-centralen istället. Och så börjar vi prata lite. Och så säger vi god morgon och så går jag vidare. Ser den här gamla tanten som står med sin väska vid en trapp. Och springer fram. Vips, kan jag hjälpa till? Brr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 r
riktigt är så. Det är de gråa morgnarna. Jag vaknar upp. Kommer ut i trafiken. Oj, jag företräder här. Kommer ner till spärrvakten i tunnelbanan och säger till centralen. Och går förbi den där damen med väskan och tänker, kärring, kan vi ta hissen? Och kommer till jobbet. Och då har jag funderat på, hur kommer det sig att det är så olika? Hur kommer det sig att vissa dagar är turkosa och vissa dagar är grå? Jag har haft två teorier, ska jag säga. En teori har varit att det är världen där ute som orsakar mina gråa dagar.